Aron Lindström, 18 år, alpin utförsåkning. Paralympisk debutant som gjorde sin första säsong på den alpina världstouren 2017-2018. Trots att siktet var inställt på att se och lära lyckas han redan under sin första säsong ta sig upp på pallen och sen avsluta året med att vinna storslalomtävlingen i St. Moritz. Han var yngst av alla i den svenska truppen till Paralympics i Pyeongchang. Max Gyllsten, 24 år, para ishockey. En ny och extremt viktig byggsten för det svenska landslaget. En grundbult i offensiven i den nya lina bestående av spelare födda runt 1995. Gyllsten, som bara funnits inom paraishockeyn i drygt 3 år, var bärande när landslaget höjde sitt spel i de sista och så viktiga matcherna i Paralympics i Pyeongchang. Nicolas St. Clair Maitland, 15 år, simning. Dubbel medaljör på sitt allra första mästerskap. Blott 15 år gammal och som mästerskapsdebutant lyckades Nicolas St. Clair Maitland ta EM-brons på både 100 meter ryggsim och 50 meter fjärilsim i Parasim-EM i Dublin. En glimrande debut på de stora scenerna som visar på en enorm framtidspotential. Louise Jannering, 21 år, paracykel. Säsongen 2018 har Louise Jannering tagit stora kliv mot den yppersta världseliten tillsammans med sin pilot Anna Svärdström. Tandemcykelduon tog silver och brons vid världskupptävlingarna i Holland och följde sen upp på VM med 7:e platser i både tempo och linjeloppet.